The main thing that I feel is important about this technology is that we are on an exponential curve and a relatively steep one. Du har med största sannolikhet hört talas om ChatGPT och möjligtvis även begreppet generativ AI. Men hur funkar den här typen av AI-teknik? Det vet Franziska Hoyer som är Head of Responsible AI vid AI Sweden. ChatGPT är en tillämpning av det som vi kallar för en språkmodell. Och det finns många olika språkmodeller. Och ChatGPT är byggt just för att generera text, alltså en generativ språkmodell. Och du kan använda en sån språkmodell till exempel för att få förslag på texter. Till exempel en artikel eller en säljannons, en inköpslista. Och du kan också använda det för att få hjälp med att sammanfatta en kortare text. ChatGPT och liknande språkmodeller är inga sökmaskiner och texterna som du får fram med hjälp av de här AI-verktygen är inte nödvändigtvis korrekta eller faktabaserat. ChatGPT är ett exempel på någonting som vi kallar för generativ AI. Det betyder att det är AI-verktyg som är speciellt byggt för att generera nya saker. Och det kan vara till exempel text, men det kan också vara bild eller ljud som vi kan generera. Så generativ AI betyder att vi använder AI för att skapa nya saker. En språkmodell eller generativa språkmodeller som är just byggda för att generera text, de tränas med hjälp av mänskliga texter. Och de här texterna används som så kallat träningsdata. Och modellen går igenom de här texterna och lär sig hur språk fungerar. Och det betyder egentligen bara att modellen räknar sannolikheter av ord. Med vilken sannolikhet följer ett ord på ett annat ord? Och sen kan modellen generera nya texter. Språkmodeller tränas med hjälp av data. Och då är det jätteviktigt att förstå att den här datan också styr det som modellen kan generera. Och dessutom kan det vara så att under utvecklingen att man har lagt till vissa värderingar till exempel, alltså sett hur modellen ska bete sig i vissa uppgifter. Och det är jätteviktigt att ha med så att man använder modellen till rätt uppgift, för om datan som har använts för att träna den här modellen inte riktigt passar överens med eller stämmer överens med den uppgiften som jag ger modellen, då kan också resultatet bli fel, till exempel partisk. Generativa språkmodeller kan vara en fantastisk hjälpmedel och en inspirationskälla. Till exempel när du vill skapa någonting kreativt. Till exempel omformulera en text, ge den en annan tonalitet eller skriva ett mejl i ett annat stil. Det kan vara kul, ge en inbjudan till exempel. Sen är det viktigt att inte glömma att texterna inte är nödvändigtvis korrekta. De är inte baserade på fakta och det beror på datan som vi har använt för att träna de här modellerna. Det kan finnas ganska mycket information i träningsdatan som inte är korrekt, som kanske är mer konspirationsteorier. Men de finns väldigt, väldigt ofta representerat i träningsdatan. Och då kan det leda till att modellen också är mer benägen att generera den här typen av text. Och där är det jätteviktigt att använda sunt förnuft och källkritik och bara använda de genererade texter som förslag. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanal för mer kunskap om AI och andra spännande ämnen som gör dig till en säkrare och mer medveten internetanvändare.